Här kommer jag och klipper från sidan. Kolla in där avsnittet med sidobitar. Nu kör vi. Ja, Stefan, nu har du lagt upp sidobitar här. Ja, vi kallar den för kraftavbitar. Men du har rätt, det är en slags sidavbitare. Ja. När har jag behov av de här? De är väldigt universella. Som jag visar, för har de jämfört med storleken, alltså en väldigt stor öppning. Mm. Så de klarar väldigt många olika typer av material. Jag kan använda dem till fina saker, småkabel, såna multikabel här. Ja, sånt går bra att klippa med en sån. Och sen kan man använda dem även till mindre kätting, pianostål, fjädrar, allt möjligt. Så de är omtyckta för de är så universella och robusta. Och så finns det en speciell sak med de här. Mm. Det är den påsmidda bulten. Det syns kanske lite att här när jag rör på den, ingenting händer här. Därför den här bulten eller axeln är påsmidd på den här sidan. Så den består bara utav två delar. Och det leder till att det blir ännu mer hållbar och stabil. Men du Stefan, vad skiljer, det här är ju riktigt bra sidobitare. Vad skiljer det mot en billig, sämre kvalitets sidobitare? Den klipper väl, bägge två kan väl klippa eller? Ja, det är, bägge två kan klippa, ja. Men vad och hur länge? Ja. Och då kan man verkligen se den här typiska tyska noggrannheten som verkligen kommer in i bilden. På Knipex är det så att vi sälja bara begagnade tängar kan man nästan säga. Alla våra sidavbitare och en massa mer andra tängar, allt som har någon typ av sån typ av skär är testklippt och justerat för hand. Det finns en egen avdelning på Knipex var man tar varje sån tång och visuellt kolla om det ser bra ut, ja, om det inte släpps genom någon slags av ljus. Och sen testklippar man på tre ställen med en mjuk 0,6 mm koppartråd. Gör man det för att det inte ska bli skadad? Ja, koppartråd, ja. Men koppartråd gör man också för man vill se, det är ju i princip väldigt enkelt när man klippar någonting hårt, typ ett spik, för det såg vi att det skjuts bort för det är så hårt. När man tar en mjuk tråd, då visar sig om kvaliteten är bra. Blir det fastklämt, då står äggen typ så här eller så här och inte exakt emot varandra. Okay. Och det säkerställer vi på varje exemplar. Och det gör ni med det tack vare den mjuka tråden i seder. Och när du, så. Ja, det var riktigt. Det är riktigt intressant info. Jag får gåshud när du berättar om sådär. Ja, men det kostar mycket pengar. Ja. Det är en hel avdelning på många människor som håller på. De är experter på detta. Det är till slut vad gör den här liten extra och liten skillnad mot en kanske lite billigare avbitare. Alltså jag vet inte vad jag ska säga, jag blir helt till mig att bara höra sånt där. Det är så coolt att höra en tång där folk tror att det är bara en tång. Och så man vet att det är ett sånt hantverk. Fantastiskt. Det är fortfarande mycket, mycket hantverk och handarbete. Vi försöker automatisera helt klart så mycket som man kan. Men det finns speciellt inom det här med kvalitetskontroll. Ja. Det finns mycket test och mycket justering som fortfarande görs för hand. Och det är vad man är skitnoga med detta. Ja, verkligen. Häftigt att höra. Ja. Något som kanske inte rör då. En annan så här tank som jag funderar på, det med tänger. Jag såg någon här. Mm. Det här är två sorters handtag. Ja. Varför har man två sorters handtag på en tång? Nu är det här ingen sidobitare. Det finns ju i princip alla tängar i upp till 6 eller 7 olika utförande. Förkromade, som vi kallar svart och polerat. Med 1000 volts handtag. Eller med det här vad vi kallar för tvåkomponent eller komfort handtag. Och då, när man då lägger bredvid varandra två som har samma storlek, då syns det lite att den här
är lite bredare. Ungefär 30-35% mer yta som ligger då i handen. Och då blir det en lite mer jämnt tryckfördelning. Speciellt intressant på sådana tängar som har klippfunktion, där du behöver trycka hård i handen. Tångnycklarna vi pratar om, då är det ju så att jag trycker lite annorlunda. Jag trycker in i min hand, och när jag gör det repetitivt och väldigt ofta, så då pratar vi industri, arbetsplats. Jag klippar 2000 gånger om dagen. Då blir det intressant att jag har lite mer dämpning och lite mer yta, mindre tryck per kvadratmillimeter i handen. Okej, så man kan hellre säga lite grann, i en snickarens ficka eller servicearbetaren har man den här typen av handtag, industri, den typen, nu är det generellt, men lite så kanske. Lite så, och mycket vad jag tycker personligt, om vad jag känner. Alltså, jag känner igen det, vad du säger, snickaren, elektrikern, de har alltid byxfickan eller i någon små väska. Och då är handtaget och handtagens tjocklek viktigt. Det ska vara så liten som möjligt, så smidig som möjligt. Då är det då väldigt populärt. Ja. Men det finns också folk som tycker jättemycket om den här, för det är så bekväm och man har lite mer i handen. USA, can you make it bigger? Precis, heavy duty. Yes. Så typ så. Du missar väl inte våra andra delar i vår serie om tänger? Tack för att du tittade på det här programmet med sidobitare. Gilla, prenumerera, kommentera. All information är i beskrivningen nere. Tills vidare, ha det bra. Hej!